podcast med mig Jonas Löv och så mig Anna Kaj. Välkommen till Rock Dudes 17 och dagens gäst är Per Kvinnman som äger och driver managementbolaget Versity som bland annat har artister och band som Takida, Backyard Babies och Watain. Han har jobbat i branschen i snart över 35 år och haft väldigt mycket erfarenheter från både skivbolagssidan och managementsidan. Och som ni vet så letar vi hela tiden efter personer som har väldigt mycket bra att säga hur det är att jobba backstage i branschen, och Per är en väldigt bra exempel på detta. Han har ju startat egna skivbolag som Wired Records, och senare på 90-talet så slogs han ihop med andra skivbolag och startade ett nytt som hette MVG som bland annat signerade hårdrocksbandet Clawfinger. Och han har jobbat i många år med just Backyard Babies på både skivbolagssidan men numera även på managementsidan. Så en stor ära att ha Per med som gäst i vårt program. Så lyssna på allt detta i Rock Dudes 17. Men först ska vi prata lite om Rock Dudes 17s sponsor, vilket är företaget SE Electronics som tillverkar mikrofoner i världsklass. Vårt program spelas in med deras mikrofonmodell X1 USB. En riktigt bra stormembransmikrofon. Den är enkel att koppla in i sin dator, är bara att plugga in och köra. Vi är såklart superglada att vi har fått äran att ta del av SE Electronics sortiment. Kolla in deras produkter på seelectronics.com. Rock Dudes 17s huvudsponsor är J-Leaf IT och Media AB. J-Leaf IT och Media är ett bolag som har IT-konsulter med stor kompetens inom Microsoft infrastruktur och medlemssystem. Inom mediedelen av företaget driver J-Leaf förutom den här podcasten Rock Dudes även Sveriges personligaste rockmagasin rockbladet.se. Det är ett online-magasin som förutom traditionell bevakning även vill skapa mervärde för läsarna i form av personliga kröniker och reportage. Följ deras arbete via rockbladet.se, Facebook, Instagram, YouTube och Spotify. Sök på Rockbladet. I slutet av programmet kommer vi att presentera den ständigt återkommande musiktopplistan där vi tillsammans med vår gäst presenterar 15 låtar. Listan kommer publiceras på vår Spotify-profil och hemsidan rockdudes.se. Nu är det slutsvamlat. Nu går vi över till intervjun med Per Kvinnman. Välkommen till Rockdudes 17. 17:e programmet, och vi är i slutet av oktober när det här släpps. Och det händer ju mycket i rockvärlden den här hösten. Det kan vi verkligen skriva upp. Eller vad säger du, Amir? Jo då. Fan, alltså 17 avsnitt. Har vi släppt 17 avsnitt? Eller snart på 20 jubileet också? Lite coolt. Vad ska vi sikta in oss på den här gången, tycker du då? Ja, jag hade en liten önska om att intervjua den kändaste managern inom rocken i Sverige. Och nu har vi lyckats få till den här kan. Så att, lite kul är det. Ja. Vi pratar som Per Kvinnman. Välkommen till programmet. Tack så hemskt mycket. Tack. Vi börjar väl egentligen, för att enligt försnacket här så har du väldigt mycket att prata om. Så hur egentligen kom du i kontakt med musikbranschen? Vad är ditt första musikminne? Mitt första musikminne, och det är något helt annat än att komma i kontakt med hur jag kom i kontakt med branschen. Jag försöker minnas, och vara helt ärlig också, så tror jag att det var satt och tittade på tv när jag var 5-6 år, när jag fick den riktiga första pirret i magen, och det var Björn Schiffs Hooked on a Feeling. Det var då jag förstod att musik kunde få en. Men och sen gick väl det vidare till vi hade en väldigt en mamma som fortfarande än idag, men även på den tiden engagerade sig väldigt mycket i sociala frågor, och hon tyckte att vi måste ställa upp på folk som inte har det så bra, och hon tog in ett fosterbarn som var, hette Stefan, och 15 år, från Göteborg. Väldigt nedgången kille, men med fantastisk musiksmak. Så där förändrades mitt liv väldigt, väldigt mycket. Och han introducerade mig in till ganska, ja, den mer extrema, kan man säga, hårdrocken på den tiden. Och det var i delar extremt, och idag så kanske inte ser så extremt i vissa de banden, men
från Blue Oyster Cult till Igen The Studios, till band som jag gillar väldigt mycket på den tiden som jag försvunnit, som heter White Wish, Sirlord, Baltimore. Det är inte så mycket svenska band. Nej, November kommer jag ihåg att han lyssnade på. Han gillade inte riktigt och det, han gillade inte riktigt svensk musik, tyckte inte riktigt det höll måttet. Så att det var väl min liksom introduktion in till en helt annan värld av musik då. Efter några år där, när jag kom upp i 10 år, så upptäckte jag ju Kiss. Det tyckte han var rent strunt, men där någonstans gick vår skärlinje. Där började du skapa din egen identitet, kan man säga då? Jag var helt förälskad i Kiss, och det var den första, när jag såg den på Gröna Lund 76, var ju första livekonserten jag såg. Delvis har ju den kärleken kvar till Kiss fortfarande idag från den tiden, men det har gått i vågor fram och tillbaka. Så det var ju en väldigt viktig del. Men det ledde ju sen fram till, jag var ju 12 år då när punken kom 77, och det igen förändrade ju allting, och då i stort sett gjorde vi oss av med alla våra gamla Black Sabbath och Kiss. Allting som var innan 77 var ju liksom inte okej. Sålde man det då? Eller ja, var det? Typ. Alltså, en del har jag lyckats ha kvar. Oj, du måste ångra. Ja, det finns mycket man ångrar. Så vi... men då var det ju bara Pistols, Clash och Ebba, alla punkbanderna som ledde fram till så att säga, den mer mörkare rocken med Joy Division, Echo and the Bunnymen, Susan the Banshees, hela. Och där någonstans började jag, fick jag mitt första första gången kom in i branschen, så att säga. Vi startade en musikförening i Vaxholm där jag bodde då i uppväxt, och hade tog dit band som spelade allt från det var KSMB massa gånger, det var Incest Brothers, och det var en helt svär där med band som spelade mycket kring Ultrahuset och violen, och vi gjorde, tog dem till Vaxholm, och sen lyckades vi få dit Theater of Hate, som ju var Kirk Brandon och med Bill Duffy som sen var med i The Cult. Så det var riktigt stort att få dit ett sånt engelskt band till hela storstugan i Vaxholm. Det ledde till att jag var inblandad i olika, via elevorganisationen och elevförbundet som sen blev eller SECO, och elevorganisationen blev elevförbundet. Vi gjorde en jättestor konsert som jag var med och arrangerade med Susan the Banshees för att visa upp för Sverige att det här förbundet hade bildats, och det ledde mig in till börja jobba med Kolingsborg. Och på den tiden hade jag också då lyckats tjata mig in och bli volontär på tidningslager efter jag var 16 år. Och lärde känna Lasse Nylin, som har blivit en av mina bästa vänner genom livet. Och han och jag höll mycket i bokningen av artister in på Kolingsborg. Och det avknoppades i, kan man säga, ett bolag som sen blev Wire Records, som det var det första då skivbolaget som jag var med och drev tillsammans med framförallt Harry McGee, en engelsk kille som vi var vår representant i England, och som sen jag drev Wire med under många år med, och det gjorde jag då fram till jag var 18 år. Väldigt tidigt, men då alltså skivbolagsdirektör redan då? Ja, det var tidigare år. Men har du någon form av erfarenhet att driva företag eller bara? Nej, jag kastade mig bara handlöst in i det och jag hade en idé om att bli journalist, och skulle gå då kunde man gå 2 år social och gå ut med högsta betyg. Där så hade man en chans att komma in på journalisthögskolan, men insåg att jag var tvungen att ta ett sabbatsår, tyckte jag, för att få motivation, och sen kom jag aldrig tillbaka till skolan, utan jag fick det här volontärjobbet på Slager, och sen det var väl så att det var en massa svenska band, vi tyckte bara, alltså på den tiden så var ju svensk musik var ju inte någonting som alls fungerade utomlands förutom i stort sett ABBA. Det var liksom, det var väldigt ovanligt i alla fall. Björn Skifs hade väl kanske då nämnt någon bild på detta, men det var ju verkligen
ingen vanligt. Och min idé och att jobba då med Harry från London var att jobba med svensk musik som stod sig internationellt, eller som kunde liksom som hade meriter nog, som inte bara var en svensk version av någonting som redan fanns utomlands. Och då blev det ju band som 13 Moon, som det är väldigt hyllade i engelsk press för ett otroligt sitt unika sound. Lädernunnan, Lädernan, som verkligen också stod ut. Och vi byggde upp en organisation då i Europa med det var som blev Rough Trade i England, var distribution där. Och sen hade vi ett upplägg med i Tyskland och för Norden, så, och sen distribution över hela Europa. Så det, vi hade en liten mini-upplägg där, ett innebolag med heltäckande distribution som är väldigt vanligt idag, men som sagt på den tiden var det ganska unikt, får man säga. Och det ledde ju sen då till att vi, ja, Harry gick vidare och fick anställning på större bolag i England, Arista och A&M. Och vi blev uppköpta av Misslur, som hade Ebba Grön, och alltså bolaget bakom Ebba Grön, eller med Ebba Grön kanske man ska säga. Och i slutändan har det lett fram till ett bolag som heter MVG, som jag jobbar för. Nu hoppar jag väldigt mycket i tiden här. Ja. Vad är vi i tiden ungefär? Ja, alltså 80. När jag drog igång Y Records då pratade vi 82-83. Y var ju som mest aktiv. Vi signade också en band från Casa som hette All That Jazz, som blev signade in av när Virgin America startade sitt, så var de signade om All That Jazz, och faktiskt Lolita Pop också. Så det var en väldigt stor grej för oss då, att göra att få ett svenskt band på ett sånt stort bolag, så det var en väldig erfarenhet. Men Wire, ja, vi fanns fram till 92, men söks med i den konkurs som Misslur hamnade i 92, och det ombildades bolaget och blev MVG, som stod för Misslur, Wire, även om det var enkel V, och Garden Records, ett dansk bolag. Och det började jag driva då från 92, och där kom väl egentligen mina största, så att säga, mer kommersiella framgångar. För då Vad var din roll när du gick in i det? Vad jobbade du? För MVG var jag ju chef, kan man säga, och vi var ju lite det som var möjligheten, och som ju man ser en väldig skillnad på idag, var ju att då fick vi ju, fanns ju en katalog där, hela då Misslur katalogen framförallt, eller hur taget Garden Wires och Misslurskataloger. Och det blev ju tillsammans med de två studior som fanns, dels studion på Rosasgatan, MVG-studion som Misslur hade köpt då innan de gick i konkurs, och så Decibel-studion. Och med de två studierna så hade vi möjlighet att ta in band, vi gjorde så demodealer där man från det, att vi committade oss till en platta rakt av, till att de fick spela in fyra låtar, de fick känna om det kändes bra och likadant för oss, och så gick vi vidare och ibland inte. Men det fanns ett helt annat skop för, så att säga, utveckling av artister på den tiden, som jag upplevde det. Och det, där i den vevan då så sprang jag på bland annat Clawfinger, som ju blev en runaway hit i på en gång när skivan kom ut, så spreds den ju på ett otroligt sätt över, blev aldrig stora i USA, men i hela Europa slog de ju igenom. Och men de var ganska, ja, kom med något nytt sound. Ja, jag hade själv någon idé om vision av att det skulle komma någonting just som korsar där, som lite mer, får man säga, slarvigt uttryck kallas för rap metal. Men det var ju liksom, det var en tid då det fanns, det var ju dels Faith No More i och för sig som var ett viktigt band som kom precis innan där, och sen då Rage som kom, och det är svårt att fatta idag, men Rage och Clawfinger var ju väldigt länge där, eller under en tid på samma nivå, spelade samma festival, vi spelade rygg på Rock and Ring, Rock and Park, och det var en väldigt häftig tid tycker jag inom rocken. Och det var ju mycket, framförallt amerikansk rock har ju sällan varit så
stark och bra som den var då. Vi turnerade ju så här med Clawfinger, turnerade med Alice in Chains som var ett stort favoritband på den tiden, och sen åkte de med Anthrax, och ja, det var häftiga tider. Lite näsa för talanger man då, alltså redan tidigt då, framförallt på Wire-tiden. Jag tänkte så här, när man signar band, vad tänkte du på då? Var det bara det första bästa du hittade, så men nu kör vi, eller var det någon tanke bakom det? Jag var absolut en tanke bakom det, och alltså vi, nej, det var att hitta band igen då, som från att vi, samma idé som med Wire Records, att när MVG drog igång, att hitta band som kunde jobba med ett, hade ett sound som var så pass, stod ut så pass att det kunde slå utanför Sverige också. Och musik jag gillar, självklart, det har jag alltid varit, men det, vi signade Mary Beats Jane, som jag tycker är ett, den första plattan vi sa, som vi gjorde en deal sen med Geffen Records, samma i Narkin som hade signat Motley Crue och Guns N' Roses, Tom's ut, att Geffen var helt i eld och lågor över den här skivan, den slog aldrig. Och går man tillbaka och lyssnar på den då, tycker jag fortfarande att den verkligen har otroliga meriter. Den vann ju en Grammys i Sverige och turnerade runt väldigt mycket. Drain, SDA, som sen blev SDH, var ju på den tiden väldigt ovanligt, ett tjejband som liksom tog för sig så mycket och var så pass tunga, och de lyckades ju framförallt i USA, får man säga. Teddy Bears hade ju också ett väldigt speciellt sound, och även om det förändrades väldigt från när vi började jobba med dem, var de ju ett rent hardcore band. Det var ju det mest, egentligen på vissa sätt mest brutala bandet på MVG, men även om det blev någonting, de utvecklade sig till något helt annat sen i slutändan. Kan man säga att det var ett utvecklingsband då från början, eller? Ja, det var det. Det var absolut, de gjorde vi en EP med att bara testa, och sen gjorde vi ett album, ja, alla vi som jobbar med älskade dem, men det var ju, vi såg inte direkt som någon kommersiell, att det skulle ha sina kommersiella meriter, utan det kom ju med Rock and Roll High School, så tog ju Claes och Jocke helt andra riktningar, mer musikaliskt, som var, men det finns någon hint på det på andra plattan när de gjorde några instrumentallåtar, bland annat den som heter Jim efter Claes, eller efter Joakims först födde son, men då såg man lite nyanser, men det hände ju inte förrän på tredje plattan, så att säga, att de tog det steget. Så man kan konstatera lite grann, om inte ni var där och gav en liten peng för att spela i en EP eller en album med utvecklingsband, så kanske du idag skulle låtit helt annorlunda, fortsatt låta som hardcore eller... Ja, det vet jag, det är möjligt alltså. Ett av dem som, det som har ju hänt mest, som just gjorde en sån deal med, där de spelade in då i våra studios, spelade in rätt mycket material, och som verkligen exploderade, det var ju Max Martins band It's Alive, som vi bestämde i slutändan för att vi inte kunde riktigt se hur vi skulle lyckas få dem att funka som band, och på ett sätt, det var väl ett riktigt, It's Alive blev ju aldrig av någon konstig anledning särskilt stora, men sen gick ju Martin vidare och började skriva låtar åt andra, så man, just när man satt och lyssnade på eller hörde de här Backstreet Boys utgivningarna det första, så var det ju väldigt likt It's Alive. Det var bara, man säger att det bara handlar om låtar, och det tycker jag är lite, det är inte hela sanningen, för om det bara handlar om låtar, då hade It's Alive varit ett av världens största band, och det var något i deras upplägg som inte funkar, som inte publiken kunde ta till sig. Men när han fick låtarna med rätt artister, då smällde det. Jag tror inte han gått och spill mjölk direkt, utan han har nog gått rätt bra för hans karriär ändå. Ja, nej, men det var ju, jag tror bara Martin i sig bara att se väl att det var menat att det var så, även om han hade säkert länge tyckt att det hade varit väldigt kul att stå igenom som sångare och var stjärnan i, men idag tror jag absolut inte har några regrets eller. Och så kan jag inte få sent, vem vet, den där plattan kan komma ut igen eller se sitt ljus eller fortsätta, nu när det finns en track record och fanbase, du kan ju stå på scen. Jo, det skulle nog komma till länge sen i så fall. Jag tror inte det. Nej, de släpptes ju skivorna och finns ju utgivna, de gjorde ju en massa turnéer med runt om i Tyskland och Schweiz, Österrike, men det tog aldrig riktigt fart med bandet. Nej. Mm. Det gäller att stå ut också på scen när man levererar live någonstans. Jo, nej, men det är ju otroligt
självklart, du måste vara, så är det ju att du, alltså jag kan inte nog säga hur mycket jag har respekt och har otrolig känsla för de musiker vi jobbar med och det de går igenom och de, alltså det, att slita så mycket ute runt om på vägarna och allt vad det innebär att vara musiker, det är så mycket tuffare än vad man många gånger kan föreställa sig. De flesta ser ju mest kanske allting runt ett skivsläpp och att man kanske sitter i en studio eller man sitter någonstans i en replokal och skriver låtarna, och det är det egentligen folk associerar med musiker och deras liv någonstans, men det de ägnar sig mest tid åt är ändå att sitta på bussar eller på andra färdsätt och åka runt om i Sverige, Europa, världen och så vidare. Och det är en otrolig framförallt utmaning innan du ens har en aning om du någonsin kommer få in en krona på det du håller på. Men du är ju ska du ha en chans att hamna där, så är du ju mer och mer att committa hela ditt, liksom, ditt liv. Alltså din du måste ju göra ett val ofta när du är rätt ung och gå all in, och gör du inte det, så det är väldigt sällan man ser någon som har lyckats som inte har gjort liksom beredd och satsa allt på musiken, och då finns det i alla fall en liten chans. Du har ju också jobbat i London, alltså du kanske kan jämföra de här, jobba med engelska band och kontra svenska band, hur är arbetssättet där, eller hur är de om man jämför med? Ja, alltså jag flyttade ju till London och började jobba som A&R på RCA 1998 vi framme i då. Och första kärartisten jag signade var en amerikansk artist, men jobbade också en del jobbade rätt blandat, både med svenska artister, med finska artister och engelska artister. Jag tror det fanns på den tiden. Jag tror inte skillnaden är lika stor idag. Det finns fortfarande skillnad, men den betyder mycket mindre. Att amerikanska artister har nog sett sig mer, alltså, från grunden som rena underhållare. Medan speciellt den generationen jag uppväxt i, där var det liksom mer att ställningstagande. Det var liksom något politiskt många gånger, i alla fall inom rocken, att spela rock. Medan i USA handlar det, för amerikanska kids handlar det om att bli känd och sälja skivor och så det är väl det som jag tycker, alltså om du sitter och bara ska titta affärsmässigt på det, så visst, då är det många gånger kanske lättare att jobba med en amerikansk artist som bara har det för anser att man ska få det att funka och det ska komma in pengar och sätter politiken i och det har inte. Ja, det finns artister jag har jobbat med som skulle kunna förmodligen ha slagit igenom stort i USA om de inte liksom ansåg att man åker dit och kan inte hantera amerikansk attityd och åker aldrig mer tillbaka igen. Så vad det gäller engelska artister, så är det som är lite lustigt, alltså det man slås av ändå, måste jag säga, och som jag tror är en del av den stora framgången för svensk musik, att de ser väldigt mycket ändå på att det handlar om England och sen USA. Europa är liksom någonting sekundärt och inte så intressant, utan erkänner att det är att slå igenom England och USA. Där tror jag svenska band har en fördel, speciellt om man tittar. Man gör ingen skillnad, man jobbar lika gärna hårt i Tyskland, Frankrike, Italien som i England. Så det, där tror jag faktiskt vi har en uppsida. Sen är det väldigt stor skillnad att jobba på. Jag kommer ju från att jobba på ganska små bolag, även om jag jobbade på MNV på slutet som var ett halvstort bolag, så var ju BMG och RCA ett väldigt stort bolag, och det var ju en stor skillnad och nästan kulturell chock liksom, med hur man mer handlar om att bevaka sina, det är mycket revirsbevakning, att man ser efter sin egen karriär snarare än att man kanske ska brinna för ett visst band och för sina band och göra allt man kan för att de ska slå igenom. Det handlar mer om hur man visar att det här gjorde jag, nu ska jag bli promotad till. Ja. Att du är artisten själv någonstans. Att lika, ja, lika kanske inte artisten själv, men om när jag jobbade med ett finska bandet Him som ingen absolut trodde på England, förstod inte alls liksom, var det, tyckte att det var ett skämt typ,
Men när Ville och Him väl slog igenom och sålde 1 miljon skivor i Europa, då ville ju alla på internationella avdelningen var de som hade breakat Him internationellt och liksom lyfta. Det blir väldigt sådana där situationer som man inte alls var van vid hemifrån, utan... Så lite karriärsöjden med tanke på allting, att man ser till sig själv till viss del och ta sig till nästa kliv. Ja, det är väldigt mycket att jobba på de amerikanska och engelska skivbolagen handlar om. Fick du förändra ditt eget sätt att arbeta tack vare att du kom in i ett engelskt? Nej, jag tycker inte om det var smart eller inte, vet du, men jag vill inte anpassa mig efter deras normer, utan det var väldigt kul med Himframgångarna och att jag var väldigt inblandad i hur vi gjorde deras andra skiva Razorblade Roma. De hade spelat in den faktiskt i Finland med på ett sätt där den lät bedrövlig, och det sa jag till finska kontoret, ni måste göra om den här skivan om den ska ha någon chans. Och då gjorde vi om den i England med en producent som heter John Fryer, och då smällde det ju till med den plattan, så det var ju väldigt kul att när man de gånger man liksom känner vad man ska göra och det blir rätt. Men annars jobbade jag väldigt mycket med ett band som heter Skindred, som fortfarande idag inte är särskilt kända i Sverige, men de har en väldigt stark fanbase i framförallt England men även USA. Och den skivan jobbade vi verkligen från, de bodde i de ruffaste områdena i Wales, i Newport, och vi satt och slät med förproduktionen och låtarna en väldigt lång tid innan vi åkte över och spelade in den i USA. Och jag slutade på RCA 2003 och den nya ledningen ville inte ha kvar bandet, så att de hamnade på MCA som också gjorde sig av med bandet. Så tredje gången då blev signade var till Atlantic Records i USA, och då blev den, då sålde skivan nästan en 500 000 i USA. Så att man ska inte ge upp. Nej. Alla de här bolagen dock är inga småpotatis, så att det liksom känns att till nästa kliv. Atlantic är inget litet bolag. Nej, men det var tredje valet om det. Ja, men det var liksom att det var, och det är faktiskt han som är partner i mitt bolag, eller en av partnerna, jag ska säga, i Varsity Music, Andy Farrow, som var manager för Skindred, och de hette ju tidigare Dub War, hade de ett band med, och det var han som inte gav upp, och inte bandet heller, för det är allt kredit till dem. Många ger ju upp om du blir droppad liksom, men de såg till att få visste att skivan var bra och fick den omsignad och så på tredje försöket ändå, så även om det är stora bolag så är det ganska osannolikt att det blir så. Mm. De har ju en bra karriär. De släppte en platta senast förra året, vill jag minnas, och turnerar världen runt. Så att... En fantastisk liveband. Och den. Ett väldigt unikt sound. De blandar ju allt. Det är ju liksom metal, ska, reggae. Ja. Så det, det var många här i Sverige som absolut, jag minns Close Up, yes, såga verkligen den skivan längs fotknölarna och avskydde bara. Det är många som inte klarar av det här soundet. Jag gillar liksom att det var så enormt tryck i det och att raggen som de kommer ifrån och blandat med mycket beats och samtidigt väldigt hårt liksom. Men du har varit väldigt tidigt att hitta de här udda banden som inte låter som inget annat. Jag tänker på Clawfinger, jag tänker på Skinner och Him när de släppte sin platta, hade också ett unikt sound, man kan höra det. Ja, men det var ju verkligen vad jag sökte. Det var första gången jag hörde när de spelade upp Him, så hörde det där gitarrsoundet, det har jag inte hört tidigare. Det är unikt och det vill jag jobba med. Så det tillsammans med Skindred. Jag tror det är väldigt viktigt. Och det bandet som jag allra helst hade velat signat, men som inte gick att få till, hade ju också den där ingrediensen med Queens of the Stone Age som dök upp. De började faktiskt sin karriär, kan man säga, på vissa sätt. Eller de spelade väldigt mycket live i England och hade då signat med en av medlemmarna från Pearl Jams bolag och gett ut sitt första album och min dåvarande högsta chef, om man säger, inte Harry men Europachefen Richard Griffiths, hade tidigare jobbat på
Epic Records och varit, jobbat med Pearl Jam. Så vi fick en ingång där på dem, men sen växte det ju upp. Det blev större och större hype kring dem, och till slut började amerikanska bolagarna få upp ögonen för dem, och då ville inte RCA i USA kliva in i det racet och matcha då Interscope som signade dem. Men ja, den signen hade varit kul att få göra. Det är ett fantastiskt band. Ja, vi tar just MVG där. Ja, det var egentligen en större del av 90-talet. Finns det någon band där som du jobbar med, som du kanske jobbar med idag till och med? Ja, ett av de banden då, och en av de signingen som var väldigt glad och stolt över på MVG-tiden var ju Backyard Babies, som också då när de fick först en... Ja, det var en, jag såg det som en demo. Det var väl kanske så att de själva såg det som att de hade påbörjat inspelningen på ett album. Men jag föll platt i alla fall för deras attityd, deras energi och liksom den här bara korsningen av alla grejer man verkligen själv också gillar med Guns N' Roses och Sex Pistols till en salig blandning och en ruggig energi. Det var ju en platta som var ju fascinerande på den tiden, att man, eller som var väldigt, det gav ju en själv och mycket inspiration och mycket energi, att man visste, gör man en tillräckligt bra skiva och hittar till de kanaler som är där, så kan det smälla. Och med, alltså, man ska komma ihåg, på den här tiden är ju inte, så Backyard spelas ju inte på radion eller något sånt, utan det var ju P3-spelaren kanske lite grann, utan det var mouth to mouth, och precis som Klåfingar en gång också slog igenom, så var det att det spreds via klubbar och folk snackade och de sålde ju även de sålde ju över 50 000 skivor bara i Sverige Backyard på Total 13, och började också ta fart runt om, tog fart och fick ett fäste som de har kvar än idag över hela världen. Så att ja, det är häftigt. Och nu jobbar du med dem också på management-sidan? Ja, nu har jag ju sen... Jag jobbade med dem då, som vi pratade om tidigare, på RCA-tiden. Så var jag, då hade vi en joint venture med BMG i Stockholm. Så att jag var A&R från England. Och sen jobbades det då tillsammans med Per Lindholm på BMG-kontoret. Och efter att jag flyttade hem från England 2003, så... 2005 då, så blev det så att vi hittade varandra igen och jag blev manager och är fortfarande manager för dem sedan dess. Och så startade eget företag också? Ja, då har jag startat 2003 då, så startade jag Versity Music, och där som tillsammans med Andy Farrow som då jobbar med Skindred och idag också är manager för till exempel OPEF. Paradise Lost han jobbat med sen i alla år, och han har Devin Townsend Project går väldigt bra för honom också, så att Andy och jag och en kille som heter Per Bystedt drog igång. Per var ju en gång i tiden chef för ZTV bland annat, och satt som styrelseordförande i MNV långt tillbaka, men och det bolaget driver jag än idag. Det har ju Varsity började mer som ett någon hybrid av skivbolag management, men sen har vi liksom utvecklats så till mer eller mindre renodlat management. Vi gör fortfarande ibland plattor och inspelningar som tillsammans äger med artisterna, men huvudsak är vi ett managementbolag. Så nu var det som var själva affärsidén när ni tre startade Varsity? Affärsidén var väl, när vi startade Versity 2003, så var affärsidén att vara skivbolag där vi hittade nya artister och kompletterade med vår erfarenhet, de manager som, om det fanns en manager inkopplad, så att vi hade vad vi kallar ytterligare, det var en viss form av 360-dealar som vi ville göra. Det var tre band som vi kontrakterade tidigt, allt ifrån att ett av dem funkar inte alls, ett funkar okej och ett gick ganska bra, men det blev så att jag blev samtidigt då väldigt förtjust i ett
ganska poppigt band då för vad jag jobbat med, som heter Melody Club. Så de blev jag tidigt manager för, och de låg ju på EMI, så där hade vi liksom ingen inblandning. Och sen kom Backyard, och då utvecklades bolaget mer och mer till ett renodlat managementbolag. Och därefter då, som du nämnde tidigare, eller jag kanske inte nämnt tidigare, men det tre bandet som jag signade efter till management, och efter vi har på med varit i 4 år, var Takida. Och Takida har ju sedan varit väldigt, väldigt framgångsrika i Sverige. Det här var precis samma, typ samma vecka som de gick in på Tracks med Curly Sue, och som gick de ju då från att varit ha en väldigt stark fan, lyckas bygga upp den fanbasen de gjorde på helt eget arbete mer eller mindre, till att Curly Sue då blev ett monster på radion. Och sen hade de ju 4, 5, 6 kanske hittar som var riktigt, riktigt stora. Så att kan man säga att Takeda är det största du har som du jobbar med nu på management-sidan i Sverige? I Sverige så är Takeda det bandet som har, och stiftelsen är ju nästan ännu större idag kan man säga. Uh-huh. Och det är samma sångare också? Ja, det är Robban och andra band. Så det är det, absolut. Det har ju varit tuffare att få dem, och de jobbar ju fortfarande på det. Jag jobbar inte med Takida längre idag. Det är några år sedan. Utan jag jobbar med Robban Pettersson och med stiftelsen. Men de jobbar ju fortfarande på att få utlandssidan att hända så att säga. Men de har ju framförallt funkat i Sverige. Norge går rätt bra för dem också. Och internationellt då, vad skulle man säga då? Är det black metal som säljs för hela slanten? Vartain eller? Ja, alltså när vi, med de banden som jobbar internationellt, i stort sett alla andra artister kan man säga, jobbar vi ju med världen som arbetsplats så att säga. Eller ja, turnerar. Backyard turnerar ju väldigt omfattande på den tiden. När jag började jobba med dem så gjorde vi en satsning på USA. Så de har ju, ja, och sen har det varit väldigt mycket turnéer i Europa och i Asien, eller Japan då framförallt. Shining som jag jobbar med sedan år tillbaka för Norge, som är ett helt fantastiskt band, kommer med sin nya skiva på Spineform här i 16 oktober. Jobbar också, ja, de kan ju turnera precis vad som helst. De är inte särskilt stora, men de någonstans, men de har en publik i varenda land i Europa och i USA. Har de gjort turnéer. Imperial State Electric som framförallt min kollega Malin, eller som Malin Veronica är manager för, spelar ju också överallt, precis som Helicopter körde med. Så ja, de flesta banden kan man konstatera. Vetain är väl det bandet som du nämner som har allra mest, det mest utbredda fästet i över hela världen, som turnerar verkligen från, ja, de kan från Nya Zeeland bort till Los Angeles, som kan spela var helst däremellan. Om man kollar på artisten du företräder, så mer eller mindre turnerar alla banden, eller kan man konstatera? Det gör de ju absolut, och det är väl i sig också lite en, var väl en produkt av att vi, dels att vi, jag menar även MVG-banden var ju turnerande banden på den tiden, du gick och sälja mycket skivor. Man kan väl säga att under en längre tid har det varit helt absolut nödvändigt för artisterna att kunna turnera för att överleva, och även för oss som management så att säga. Så att, men du har poprylar också som du jobbar lite annorlunda med, alltså, som har till och med varit med på Ideal eller något sånt där. Ja, vi har ju den intressanta bredden på bolag. Vi även är inblandade i Idol, och som jag nämnde, min kollega Malin Veronica där är ju den som har direkt management för de artisterna därifrån. Men Idol är ju en annan femma så att säga på vissa sätt. Samtidigt så varför 19 som äger så att säga Idol, äger Idol-formatet, har kopplat in management, är ju för att man vill att det ska bli
faktiskt bli riktiga artister av dem. Nu har vi varit inblandade i det, det här, nu är vi inne på tredje året. Första året vann Kevin Walker, och Kevin är fotbollsspelare, så det är svårt att titta på han senast. Jag håller på Malmö FF, så jag tittar inte på han för att jag hoppades på Djurgården, men det är alltid kul att se Kevin spela, men, och han är ju väldigt duktig fotbollsspelare, och jag förstår helt och hållet att han prioriterar den, det är första hand, men det är ju jättesvårt att bygga en karriär med han. Lisa är ju en väldigt stark, otrolig sångerska och har mycket utvecklingsjobb framför sig, men det är det vi vill liksom se, att de här artisterna blir någonting annat än att, ja, att de bara blommar upp i Idol och sen försvinner, som många, framförallt vinnarna, har gjort. Kanske sen har det dykt upp artister ur Idol genom åren, men väldigt få vinnarna som har fungerat i längden. Ja, det har varit där, nummer två och nummer tre har fått en lysande karriär, men ettan har man redan glömt bort inför nästa omgång idag. Ja. Så det är väl liksom, det är en stor utmaning att jobba med det, och vi har infört förra året, just i, kan man säga, i någon form av linje ändå, vad vi håller på med som management, det vi kallar det Winners Tour, och då får, alltså de tävlar om att vinna en turné där de nättar in 500 000 kronor, och det är också för att det ska finnas en riktig drivkraft att vinna. Och vi vill börja bygga dem som liveartister. Alltså att det ska finnas en live-plattform för artisterna. Så att det är, jag vill säga att det är work in progress med hela Idol, och se vad vi kan landa med det. Men det är en väldigt annorlunda utmaning på många sätt än vad vi gjort tidigare. Samtidigt så är det ju liksom de här män som söker, och jag måste säga det är liksom rent artistiskt. Jag pratade med någon i helgen, bara någon god vän som har tittat på Idol. De trodde att det är implanterat, de här, det kan inte vara så bra och inte komma från någonstans liksom, rent hur de för sig som artister. Så att det är ändå en enorm utmaning att gå från det där formatet in i den verkliga världen, så att säga. Jag kanske skulle säga den här tvåan och trean helt enkelt. Ja. Se vad det bär av. Jo, vi jobbar ju med tvåan från första året. Erik Rapp, som har nu precis kommit med. De tog, och det var säkert nyttigt för Erik, ett längre break efter Idol i att hitta formen för vad han ska göra. Och så man kan väl säga, han startade nästan för en ny kula. Men, ja. Men hur ser en normal dag ut på Versity? Jag vet att ni har ganska många anställda, framförallt många kvinnor som jobbar på ett managementbolag, vilket är ganska otänkbart när man pratar med andra i branschen. Så det är bara i princip du som är kille i kontoret. Ja, jag vet inte vad du menar med att det är otänkbart. men, nej, men det är inte otänkbart. Men det är ganska högt uppsatta personer i ett företag. Ja, alltså det är verkligen, måste jag säga, på många sätt, alltså det är inte så att jag tänker att det ska anställa tjejer, kvinnor. Trevliga arbetsmiljö kanske. Nej, det är inte det heller faktiskt. Det är mer bara, alltså, det har ju varit, jag har haft många killar även anställda som kanske inte har fungerat så bra, men med tjejerna har det finns, måste jag säga, en lojalitet från kvinnor och tjejer som man jobbar med, som man kanske ibland saknar från killar. Så jag vet inte, det är bara vi söker folk, när jag letar folk, jag tittar inte efter, vi intervjuar tjejer som killar. Det är personen bakom det. Ja, det har fallit sig så, och tycker verkligen jag menar, det var även tjejer på MVG, så jobbade jag också med mycket fantastiska kvinnliga medarbetare, och på den tiden också, vilket jag saknar idag, hade vi också med fler kvinnliga artister, men det är en slump, har det bara blivit så här kanske? Ja, det finns en slump, och det nu, det är mycket möjligt att det ser annorlunda ut om några, för jag har fler killar inblandade, men det känns bra. Men utav de som jobbar, hur många är ni nu på Versity? Ja, vi är fyra stycken, plus precis har ytterligare tjej, Diana från rumänska, som praktiserar nu i 3 månader. Så med Diana är vi fem totalt. Plus att jag har
haft har på konsultuppdrag, och det är två killar, Steven Page som är hjälper till med turnéproduktionsbitar. De sitter i Skottland i Edinburgh, och han och hans medhjälpare Andrew McKay. Så när det gäller managers gör nu också turnéproduktion åt artisterna som ni Ja, det är ju framförallt, det är ju mycket av det vi lägger, alltså det är därför vi är så pass många, varför vi krävs att vi är ett större team. Det är för att turnéproduktionen och den är, och även ekonomiska administrationen kring det är väldigt tidskrävande och tar mycket jobb, men så att turnéproduktionen är en väldigt stor bit av vad vi håller på med. Ja. Varför gör man det själv då? Varför lyfter man inte över det till ett bokdisbolag eller promotor? Alltså, jag skulle säga att det ligger nog i linje med hela min karriär inom musikbranschen, att jag som jag nämnde från dag ett ville jobba med svenska artister som man jobbar, alltså utifrån att de inte ska vara internationella artister. Och internationellt så har bokningsbolagen och ja, internationellt har ju också många gånger varit utgår från USA och England, och som man tittar på USA och England, där har som bokningsbolag är, de är agenter, de bokar spelningar, de har ingenting med turnéproduktion att göra. Så vi har egentligen jobbat efter det upplägget. Det gjorde, har jag gjort i alla år. Det gjorde vi med Lädernunnan, det gjorde vi med ja, de banden som vi så att säga delade, var både management, skivbolag som var mer vanligt på den tiden, Klåfinger, och alla de artisterna har vi haft turnéproduktionen på vårt bord. Så det har bara följt med i princip, det är väl rent arbetssätt och inte på det. Alltså jag tycker inte att det är det är ju så att det finns många turnéproduktioner som görs av bokningsbolag som fungerar utmärkt, men i princip så tycker jag inte att turnébolaget ska syssla med det, utan att det är viktigt för artisterna att de har ett management som ser över dem, för att det finns trots allt, tror jag, många bitar i det där det är viktigt att de inte är ihopkopplade med en stor bokningsbolagsproduktion, och där att lojaliteten ligger liksom närmast artisten. Men jag tror att det kommer ju också från en rent att vi har det så i Sverige, kommer ju från en rent praktisk grej, att det inte fanns inte längre under en längre tid management i den utsträckningen. Så det fanns ju naturligt om någon ska hjälpa till med det, så var det turnébokaren. Men vi kan ju ha för en artist till exempel också, som en anledning till varför det är viktigt för oss att göra turnéproduktion. Vi kan ha fyra stycken olika bokningsagenter. En för Norden, en för USA, en för Europa, och sen kan det vara någon som, ja, tre är kanske mer vanligt än fyra. Och de här artisterna kan ju då turnera, alltså turnéer som pågår speciellt utifrån Norden in i Europa. Och då är det ju viktigt att det är en och samma produktion som görs, så att säga, att det inte ska splittas mellan olika bolag. Plus att det är lite enklare också. Du skön har kontroll, och de här bokningsbolagen respektive län sitter inte och pratar med varandra kanske alla gånger, utan vi bara fokuserar på sitt eget land. Precis. Där du är då spindel i nätet. Ja. Lite grann. Vilka delar inom produktionen är det som är mest tidskrävande? Finns det något generiskt begrepp? Det som är den ekonomiska administrationen, håller reda på alla liksom in- och utgifter och liksom det är ju i sig väldigt tidskrävande. Nu har vi, tycker jag, ett bra system på att få det fungerat, men när det gäller festivaler så är det absolut resandet att liksom få det att funka med alla. Det är ju otroligt mycket logistik kring fly-in-gig, som man säger så. Visum och allt möjligt då, som det är utomlands kanske till viss del. Vad sa du? Visum och så här till USA. Ja, visum är en väldigt tidskrävande, och även en del som jag ju också engagerar mig i mycket nu via, jag är ordförande för MMF, då management föreningen i Sverige, och via IMMF så har jag som den internationella avdelningen eller den internationella organisationen lyft frågan att man måste ta upp i EU, Bryssel helt enkelt, att det inte går att beskatta turnéer på det sättet som man gör i Europa, att det är fruktansvärt orättvist och ologiskt att tyska konsertpromotors bara drar 20% skatt rakt upp och ner på bruttogaget.
och de bitarna är också det är väldigt mycket jobb kring de här olika skatte- och visumbitarna, och USA är det ju, måste du fylla in något som heter CWA för att de inte ska dra 30% av gaget, ska bara gå, alltså på bruttogaget ska gå till IRS. Jag menar, det är ju skatter som verkligen inte gagnar utveckling av artister. För om du är i ett nytt band och du lyckas precis få ihop din turné och så åker du på en skattenota på 30%, då har du 30% förlust på turnén istället, och det kan ju stoppa många från att komma ut och spela. Så det... Kan det vara lite grann därför att dörren är lite stängd till USA, folk turnerar inte lika ofta just på grund av att det är den här problematiken. Staten, ja, det är nog visumen. Alltså visumen kostar ju generellt, kan man säga. Du har ju startkostnad på visumen på 40-50 tusen kronor. Och sen själva tidsaspekten, ja, sen också. Sen ska du, är det en dyr flygkostnad dit, och sen är det, ska du ju göra som jag säger en CWA. Det kostar, alltså du måste ju hela tiden också anlita folk på den amerikanska sidan för att det här ska gå att genomföra. Och det kostar också massa pengar. Så att jag tycker det är extremt obalans och orättvisa i hur mycket enklare det är för amerikanska artister att turnera i Europa än tvärtom. För de råkar inte alls ut på det, alltså utsätts inte på det sättet för det som vi gör. Men... Är det någonting som jobbas på, eller är det någonting som ser ut att bli någon förbättring? Alltså jag skulle säga att det är en svår fråga att få igenom. Men jag har lyft den i det här IMMF, och vi har, de jobbar ju väldigt byråkratiskt, men de har tillsatt olika grupper och hoppas att det kan vara liksom långsamma hjul, men att de maler i rätt riktning under en längre tid, så att man får upp de här frågorna och liksom diskuterar det, lobbar för det i Bryssel. Det finns ett annat problem här i Sverige som jag vill få igenom dock. Jag tänker du, vi kan slå våra kloka huvuden ihop. Ja. Bokmomsen ligger på 6% och så fysiska CD och vinyl ligger på en hög betydning, 25%. Så att, nej, det finns inte heller någon logik i det, det håller jag helt med. Det är något gammalt förläget som bara ligger kvar och tickar på, och det är ingen som klagar, men om det är tillräckligt många som säger ifrån så måste de ju göra en ändring i lagen. Och det gäller ju också till viss del USA, men det är klart, får man ner pengar till staten så är det ingen som kommer att gnälla alla gånger. Men det är nej, ska jag veta, alltså, den fokusen för mig har mer, med skivförsäljningen har mer och mer tappat, så har vi inte haft, för mig är mer, alltså i vår dagliga arbete så här med beskattningen av utländska turnéer, mycket större problem för oss än momsfrågan i och för sig, men det. Jag håller med dig. Men en vanlig dag förutom de här logistikproblemen, så den löpande kontakten med dina artister självklart, och att planera strategi kring det. Det är ju att hela tiden tänka framåt i hur vi jobbar framåt nästa skiva, och kontakter med skivbolag, bygga upp och skapa intresse för att kunna göra förlagsstilar. Det finns mycket jobb med merchandisen, och sen är det den som biten som vi lägger mer och mer tid på, och där finns väldigt mycket jobb fortfarande att göra, som är till viss del en svår, och speciellt om man säger kanske när vi jobbar med mer så att säga med rock och en tradition som kanske inte kommer så mycket från den digitala världen. Det är ju ändå att lägga mer tid på allting inom sociala medier. Och det är väldigt tidskrävande, och det är svårt att se, eller du ser inte en att du får tillbaka pengarna på det initialt. Samtidigt så måste du vara där. Liksom det, och, så det är någonting som vi lägger och försöker lägga mer och mer tid på, där vi också har haft en hjälp av en Andreas Wärling som har jobbat med oss. Influence Manager som vi också intervjuat en gång till. Ja. Han berättar ju om sociala medier och dess impact på artisterna. Ja. Det är en väldigt viktig bit, och vad det gäller just när man pratar idol, och om man ska, där blir det, kan det vara helt avgörande hur du så att säga jobbar fram det på de bitarna. Men är det där man kan säga är utmaningen för din del nu? Ja, det ska jag säga, det är en väldigt stor utmaning, att hur vi liksom vi bygger upp det och verkligen tar
tar plats så att säga, i den världen. Ja. Märker du också av att i takt med musikbranschen i förändring och alla lyssnar på streaming att det påverkar också rocken till viss del? Det säljs kanske inte lika mycket CD, vinyl och samtidigt så ska man ju liksom ha sitt levebröd. Är det därför att artisten är ute och spelar mer nu än någonsin? Ja, det sitter väl säkert ihop, men jag, alltså med streaming nu ska jag ju säga att de banden som vi pratade om tidigare, Takida Stiftelsen, de har ju haft enormt mycket streams, men de har ju haft framgångar på det sättet mer som så att säga en hitartist, popartist har en ett, när vi pratar om man säger, om vi går tillbaka, hoppar tillbaka till 93 och 96 när Backyard och Clawfinger slog igenom, hade det varit baserat på att det bara skulle vara streams, det hade ju varit väldigt svårt att breaka de banden på den tiden, alltså för även hur populära de än hade varit, hade det ju inte kommit upp i försäljningssiffror som då för Clawfinger sålde ju 750 000 album i Europa, och det hade de inte, hur populära de än hade varit idag, alltså motsvarande, så hade de inte kunnat ha in sådana intäkter på streams. Och det är det man facear idag med nya rockartister. Hur får du liksom, det går jättebra men det blir ändå inga pengar. Nej. Vad gör man då för att ta det till nästa steg? Väntar man tills artisten kommer till längre karriären eller? Alltså jag tror det är två saker man kan göra. Dels att man jobbar hårdare och mera, man hittar vägar på att jobba med specialprodukter och få in där du kan. Så Vitain är ju extremt duktig på det, Erik, och han tar fram den typen av specialprodukter som fansen är beredda att betala ett högre pris för, som också gör att helt enkelt att det funkar att göra skivorna på den nivån som man vill göra det. Även med Backer har vi gjort det. Det tror jag är något man måste jobba på och utveckla. Vi har provat att jobba med Pledge som var intressant, och det kanske vi kommer göra mer framöver, som i en form av en direkt försäljning till fansen. Streamsen tror jag att man måste lära sig, vi måste nå ut till rockpubliken, framförallt utanför Sverige, att de, alltså tysk publik och så vidare, att de lyssnar på rock via streams, så man inte ser det som ett popfenomen. Men det är ju en förändring liksom. även om rockfans att säga börjar lyssna på Spotify, så kommer inte de. Och det har de säkert inte gjort hemma heller. När de satte på sedan så kanske de lyssnar på tre låtar i första hand och inte på hela plattan. Men det märker man ju inte när de köper ett helt album. Så där ligger det ju en jätteförändring. Jag hoppas att det inte gör att liksom utvecklande eller liksom rockmusik som ändå någonstans för genren framåt blir helt urvattnad, och att man bara ska liksom leta hits i det. För att igen, även band som pratade om tidigare, som ett av mina favoritband, Queens of the Stoners, tror jag inte hade varit någon jättehit bara på Spotify liksom. Det idag. Nej, men det som är hela grejen med att alla konstnärliga yrken måste göra någonting komplett, och för ett rockband framförallt är ju att göra en hel skiva. Ja. Det är ju någonstans där det konstnärliga ligger. Jo. Det är inte bara att göra en låt. Nej, precis. Man kan inte bara ta ena örat på Mona Lisa riktigt. Det blir ju inte en hel bild så att säga. Men är rocken död då? Alltså med tanke på man kollar på hitlistor, både dansmusik och massa Katy Perry och liknande så här, och alltså tuggummi-poppen har ju tagit över. Och det är det man lite ser när man blandar in lite andra band, när man gör covers eller någonting på en poplåt. Det är kanske det som vissa band gör en momental karriärlyft på, att göra det bara för att det associeras med själva poplåten. Men och det är ju tyvärr, det var det, men det kan jag tyvärr se som en urvattning av att man liksom får fram riktigt intressant musik eller liksom intressanta artister och växer karriär. Och det tror jag är jätteviktigt att någonstans jobba för att det inte hamnar där. Men han är väl inne lite av ett vägskäl. Nu har ju pratat lite om att göra lite specialprodukter och hitta andra sätt att öka försäljningen. Eller branding är också ganska populärt med vissa artister som direkt kopplar sin musik till ett varumärke. Så att det börjar man se mer och mer. Förut var inte lika populärt inom rocken kanske. Och nu ser vi ju all form av alkoholbranding med artister. Och liksom det, jag förstår att man behöver liksom att nå ut. Ja.
Nej, men du frågar om rocken är, alltså jag funderar mycket på vad rocken tar vägen och var den kan ta vägen, och varför finns det till exempel inte ett event som Way Out West, som är där man får liksom en rockpublik och komma, eller har en sån liksom sammanslutning ändå kring festivalen. Det blir mer liksom man slänger upp några lite popcorn och så lite popcorn, lite öl och så upp med några scener och så kör man. Det finns liksom inte den här röda tråden i det, och jag tror att rocken måste göra sig mer liksom ja aktuell och än vad det är idag. Jag tycker väl tyvärr att det är väldigt, om man tittar tillbaka på de sista fem åren kan man ju börja med, så om du skulle jämföra tidigt 90-tal med alla de uppsjöna av band som kom fram på den tiden som jag tyckte var enorm massa bra musik, och de sista fem åren som har varit nu, så går inte det att jämföra. Och det är väl liksom, det är väl vad de kidsen som växer upp och vad de är intresserade av att göra för musik liksom. Det är viktigt att liksom 13, 14, 15, 16, 17 år känner att det är relevant att uttrycka sig via rock för att det ska komma fram nya bra artister. Och mycket av det man själv hör, som ändå jobbar lite mer som med min nättidning och sådär, det är att få en lastvis med musik, men det är mycket mer av det här Göteborgs soundet om man kollar på svensk musik. Det är mycket mer urgrunden därifrån egentligen. Och det blir inte så nyanserat, utan nej, den här vanliga rocken, det är, man hugger nästan tag i det var det än som kommer. Det finns då exempel i Sverige ändå som relativt stora börjar bli större. Gås är ett jättebra exempel som hittar tomrum och allting. Men du ser inte de här nya banden som vilka blir nästa Metallica, vilka blir AC/DC, utan, och så har det varit typ hur länge som helst, vilken kommer bli. Sen efter ett tag när alla de här gamla banden som Black Sabbath som kör nu sin sista turné i USA i år. Alltså vad är nästa grej som kommer att leva 30 år fram? Kommer det bara bli som dö ut? Eller det känns att det är ett vägskäl? Det måste ju hända någonting. Men det är alltså mycket av det som man tittar på. Om man ska peka finger lite, vill påstå att början till här, att vi har hamnat i det läge vi har gjort, har legat mycket i amerikansk radio under 2000-talet, där man totalt var väldigt enkel spår i vad amerikanska skivbolag styrde väldigt hårt, för att vågade inte gå utanför för ramarna. Igen, Queens of the Stone Age var ett av de få banden som gjorde det och ändå kom undan med det, som lyckades med det. Men väldigt mycket är ju ändå strömlinjeformat, och det tror jag det tog 10-15 år, och sen började publiken tröttna på det och lyssna på andra genrer. Så att det måste hända någonting där i vad radion spelar, eller vad som går på spellist, hur man tar plats. Nu är det mera spellistor på Spotify som är viktigt än radio många gånger. Men ja, det är lite så. Det blir lite så att radion, det är även så i Sverige tycker jag. Det blir smalare och smalare, och kommersiell radio kanske tänker mer på vad annonsörerna är villiga att associeras med än vad egentligen lyssnarna vill lyssna på. Och formas man då in i Spotify-lister som och andra strömmande medier, så kan det vara lite. Ja, det blir ju färre och färre personer som bestämmer vad folk ska lyssna på någonstans. Och det tar lite det är inte på. Bra. Nej. Det är inte bra alls. Men kollar man topp 40 på Spotify som är nya raden, det ser ju aldrig något hårdrocksrelaterat överhuvudtaget. Nej. Det är massa popgrejer. Och i takt med att den klyftan blir större och större, blir ju den här nischade rocken stagnerat. Alltså den växer ju aldrig, den står ju still. Trots allt är det för sig ganska mycket fans som går på festivaler och går på spelen, men den växer aldrig, den står ju still. Medan poppen i sig bara ökar. Och där kommer vi se problem tyvärr med hela skiktet där. Nej, det är ju liksom. Ja, men tittar på USA-listan, vad det är för band som kommer fram och som slår. De är ju liksom även, de hamnar på rocklistan i USA men är ganska popbaserade. Jag tycker 21 People är ett väldigt bra band, men det är ju inte direkt rock liksom. Vi kallar det popmetal. Ett lite moderna In Flames. Ja, det är band som Pop Evil. Jag vet inte hur stora de är, men det talas om att de är relativt stora. Men det är också lite mera
kommersialiserad rock. Och de turnerar ändå med Marilyn Manson, ska du veta, i Europa. Pop-even, ja. Ja, så att ja, det är lite förändring och lite tuffare klimat. Finns lite att ta tag i. Ja. Då var det dags för Rock Dudes 17:s musiktopplista. I musiktopplistan presenterar vi 15 låtar uppdelat på en tredjedel var. Vår eminenta gäst Per Kviman inleder med sina 5 låtar och därefter kommer Jonas och Ömer att presentera sina. Musiktopplistan kommer publiceras via vår Spotify-profil och hemsida rockdudes.se. Rock Dudes! Ja, då var det dags för musiktopplistan och vi inleder med Pers 5 låtar. Men under hans första låt så spelade tekniken ett spratt, så att jag presenterade den låten, och det var Iggy and the Stooges med deras låt Down on the Street. Det där var Iggy and the Stooges med Down on the Street. Vad har du för andra låt? Nästa band var när jag någonstans bröt mig loss från min plaststorbror Stefan, som var 8 år äldre, när jag började gilla Kiss, som han tyckte var bara trams. Och där hade jag Firehouse, det är inte min favoritlåt med Kiss, men den ska jag välja ut. Låt som var min stora favorit, så var det Firehouse från Alive-skivan. Ja, då har vi kommit till mitten av din lista. Låt nummer 3, vad har du valt där? Ja, låt nummer 3 är Echo and the Bunnymen. Och det kan man säga när jag från att jag gick, nu hoppar jag helt över punkperioden här, vilket är kanske lite märkligt, men nu hamnar vi i alla fall mer i postpunken, och när jag jobbade på tidningslager och fick mer upp ögonen för lite mer den mer mörkare musiken, så blev Echo and the Bunnymen tidigt en väldigt min jättefavorit, som jag levde med fullt ut som 17-åring. Jag var Ian McCullers, tyckte jag. Men det var Over the Wall, där var en stor favorit. Yes, då har vi 2 låtar kvar. Vad blir din låt nummer 4? Från efter Kiss då, så kom ju punken, och så, som fick en att radera ut hela sin enorma 12-åriga historia i livet, och man gjorde sig av med alla gamla hårdrockskivor och var bara punk som gällde, och allra mest betydde ju Sex Pistols, och där skulle jag väl säga att låten Bodies är en tidig favorit. Yes, då kommer vi fram till din sista låt. Ja, vad har du där då? Då tänkte jag försöka hitta någonting som inte är 100 år gammalt, men i alla fall ja, man som jag pratat om mycket under intervjun är ju Queens of the Stone Age, och när den första plattan kommer om, så det var en riktig knockout, och låten Mexicola är en stor favorit. Vi har kommit till Jonas topp 5 tracks, och hör och häpna, som vanligt är det bra grejer. Den första är ett svenskt band, Jonas. Ja, det är bandet Graveyard. Jag har valt deras senaste singel, The Apple and the Tree, som släpptes här i augusti. De spelar ju även på Getaway. Det var där jag senast såg dem live. Och de är ju på gång med nytt album här inom kort. Eller när det här programmet släpps, så har plattan också släppts. Jag tror det är den 25 september. Låt nummer 2 är en liten anknytning till Helsingborg där jag kommer ifrån. En musiker vars musik har jag börjat där faktiskt. Ja, precis. Vi pratade om Jay Smith, och vi pratade lite om Idol förut med Per, men ja, Jay Smith kom ju därifrån, och han har väl verkligen fått ta lärdom av att vinna Idol. Banar inte vägen för sin karriär alla gånger. Men han jobbar på hårt och är ute och turnerar rätt mycket runt om i Sverige. Numera rent akustiskt. Och den här låten, den här nya singeln då, Never Neverland, som släpptes i augusti, är en riktigt skön, bluesig rocklåt i akustiskt format. Så vi tar och lyssnar. Mitten av låtlistan har kommit till Amerika, vars sångare har faktiskt en grym stämma. Ja, det är frontmannen i Soundgarden, Chris Cornell. Han har nyligen släppt ett nytt soloalbum här som heter Higher Truth. Och jag har valt första spåret på den skivan, som heter Nearly Forgot My Broken Heart. Där man verkligen får höra mycket av hans feta röst, som bara spräcker högtalare av sig självt. Hans feta basstämma. Feta basstämma. Shinedown är helt främmande för mig, och det har du valt. Men berätta lite mer om den här låten, Jonas.
Shinedown är väl, vi pratade lite förut om rockens stöd och sådär, och att man inte, man ska skriva musik utifrån sitt eget hjärta och kunnande. För mig så är Shinedown, det är riktigt skön radio hårdrock. Har valt en låt som heter Black Cadillac som kommer från deras senaste album Threat to Survival som släpptes den 18 september. För mig är det är sån där låt som behöver vara med på en bra låtlista. Kanske inte en skiva som jag lyssnar riktigt lika mycket på eller ett band. Men ja, i en välformaterad playlist så finns det alltid utrymme för Shinedown. Så vi tar och lyssnar lite på Black Cadillac. Sista bandet heter Pop Evil som du har valt, och jag känner till det här bandet för det är så här pop-meta, men de har också turnerat med Marilyn Manson. Ja, precis. Jag hörde några låtar med dem här på Sweden Rock här om året. Sen har jag, ja, jag har fått den här musiken tillskickad. Jag hade nog aldrig hittat dem av mig själv så att säga. Men det är väl just för det här pop-metal-grejen. Ligger kanske inte mig varmast om hjärtat när det gäller fina musik. Men just Pop Evil, de har, ja, det är också lite likt Shinedown för mig. Det är också låtar och ett band som bör vara med på en playlist. När man sitter hemma och lyssnar, eller med kompisar, eller på fester, eller vad som. Jag har valt låten Footsteps, som kommer från deras senaste album Up, som släpptes den 21 augusti. Så ni får bedöma själva, lyssnare. Vad tycker ni om det? Ja, då har vi kommit över till Ömers Top 5. Vad inleder du din lista med den här gången? Hail Satan! Nej, men det är som vanligt traditionell skit i black metal. Från denna gång från Sverige faktiskt. Sjuder med låten Kaos från plattan Antiliv. Ja, det är låt jävligt skitigt, och så här ska svensk black metal låta. Vad får de här att sticka ut? Det är inte så teknisk eller som man jämför med Vatain eller alla de här större banden, utan här är ett verkligen så underground-band. De är nöjda med sitt sound och var de befinner sig i livet, vilket är misären. Ja, nu har du tagit oss genom misären. Vi behöver något lite mer upplyftande, tycker jag. Har du det som låt nummer två? Eller vad blir det? Vi närmar oss Trashen, pionjärerna inom kanadensisk metal, Annihilator, som är tillbaka med sin 100:e platta. Hör och häpta. Nej, men de har hållit på rätt länge. Och jag vet inte vilken tur nu är, men det känns som att släppa en platta varje år. Inte för att det är urvattna kvaliteten alla gånger, men låten jag valt heter Suicide Society från deras platta Suicide Society, samma titel, och det är sedvanlig Annihilator Trash. Skönt med lite trash så här i listan. Men nu kommer vi till ditt mittspår. Vad blir det? Nu har jag valt en liten hybrid mellan Black Death, ett amerikanskt band som heter Black Dahlia Murder, som har ganska mycket influens av det svenska soundet men ändå kör sitt eget. Låt jag valt heter The Fog ifrån skivan Abyssman. Du tog oss tillbaka till det svarta mörkret. Vad tar du oss härnäst? Så många strängar som man bara kan få i ett band. Nej, men det är lite teknisk metal. Terminal Function från Gävle är tillbaka efter många år. Det känns som att de bara släpper en platta var 50 eller 10 år, men det tar ju tid att skriva sån här fin musik. Låt jag valt heter Seraphim Sublime ifrån deras platta med samma namn. Ja, det var ju framme vid sista låten på vår topplista. Vad ska vi avrunda det med? Jag avrundar med en skräll. Jag har valt en dyster låt, fast det här är faktiskt egentligen en poplåt. Men Gabriella Plin som kommer från England har framförallt dystra låtar sedan tidigare. Låten heter Light Up the Dark, och det behövs verkligen med tanke på den här topp 5 ondska listan. Men lyssna på texten Light Up the Dark från samma platt. Ja, även ja. Rockdudes 17 har kommit till sitt slut, och det har varit väldigt kul information som du har gett oss, Per. Så det har varit ett stort om hela livet. Ja. Och lite till. Ja, ja, det är kul då. Nej. Sprida vidare kunskapen. Att det är till någon nytta. Och tacka så jättemycket. Ja, tack själva. Jättetrevligt att vara här. Ja, nu lyssnar på Rockdudes 17 som den här gången gästades av Per Kviman från managementbolaget Versity.
Återigen har vi haft ett riktigt intressant program där vi har lärt oss mycket och haft många skratt. Det är kul när så här erfarna människor vill dela med sig av sina erfarenheter till alla oss andra nördar i branschen. Musiktopplistan du hörde i slutet av programmet hittar du under vår Spotify-profil och på vår hemsida rockdudes.se. Du glömmer inte bort att följa oss på sociala medier som Facebook, Instagram, YouTube och Twitter. Sök på Rockdudes-podden. Skriv gärna lite om vad du tycker om just det här programmet eller vad du vill att vi ska göra i nästa program eller vilka band och artister som du kanske vill höra lite mer om. Så skriv av er på våra sociala medier så kommer kanske just er idé komma i nästa program. Vi vill tacka våra sponsorer SE Electronics och J-Leaf IT och Media. Vignettmusiken jag har hört under programmet är inspelad av Jonas Hermansson, Peter Månsson och frontkvinnan i Crucified Barbara, Mia Coldheart. Programmet spelades in av Jonas Löv och redigerades av Endigo. Jag vill just tacka er för att ni har lyssnat på Rockdudes 17 med mig, Jonas Löv och vår sidekick, Ömer Akai. Nästa avsnitt, Rockdudes 18, kommer om 2 veckor. Vilken gästen blir i det programmet får du reda på genom att följa våra sociala medier. Rockdudes 18 kommer att släppas den 12 november och fram tills dess, rock on! Rock Dudes!